Elva Tretton. Elva Tretton. Balseran. Anyela harglam sin portkod. Men hon kommer ihåg att första siffran är en etta och att siffran 3, 5 och 7 också finns med i den fyrsiffriga koden. Vilka är de möjliga koderna? Så vi har en hela tiden. Så vi har den färgen. En. Så har vi 3, 5 och 7 som vi kan välja. Så vi kan använda den direkt. 3, 5 och 7. Sen vi har 1, 3. Vi kan växla den. 7 och 5. Och den nästa kan vi 1, 5. Alltså 7, 5. Eller kanske det är lite svårare för dig att förstå. Den där först. Och sen, jag kan växla den här, 5 och 7, så 1, 3, 7, 5. Men jag kan också använda ettan igen. Jag kan använda femman, jag är klart med 3, så 5 är nästa. Så jag har 3 och 7. Och sen 1, 5, jag växlar dem. Så har jag 7, 3. Det finns en annan möjlighet. Om jag kan använda 7 istället, så har jag 3, 5. Och den nästa kan jag växla 3 och 5, så har jag 53. Så det finns 6 möjliga.